ik heb ja, kom met Mart. Yep. Even hop van hoe zei je beren. Er Fortnite. Er Fortnite. Ja, we zijn er voor het dit. Er Fortnite. Er Fortnite. Kam. Han är nocka. Nä, han är ett HP. Där. Alltså, uh-oh, retard alert! Vad gör ni? Lobby! Jag ska teama upp här, vet du. Det kommer bli bända för. Vet du om några andra kommer då? Oj, vet du bort? Vi blir bända för det henne, för vi teamar ju upp för det henne. Jag gillar det. Jag rockar den henne här. Han andra bara kan inte reda till det. Mitt inget är det på den där.